today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you gotta do. Jag alltså gjorde inbrott här, jag försökte göra det. Illy, illy, Enfizzle on the track. Friday Flips number 6. Oasis, Wonderwall. Set outside side. Talk my shit about the scene. Välkommen till Telenor röstbrevlåda. Så jag tar in kameran här och ni kanske hör lite mer just nu, jag vet inte riktigt. Men vad är det som händer? Jag är på väg till Alpstig. Jag börjar hem till Alpstig. Jag vet inte vad jag ska göra då faktiskt. Vi bestämde igår bara att vi skulle ses. Vad vi ska göra då, det vet jag inte. Jo. En sak vet jag. Vad gjorde jag igår till då? Det gamla. Nej, jag gymmade. Och jag är gamla också, var massa cash på shit. Du gymmade med världens största rövlök. Jag gymmade igår med världens största lök. Det var den sjukaste löken ever. Det var den jag vill inte ens visa den. Den var galen. Alltså den var insane. Igår var första passet. Nej, det var fjärde passet på 7 veckor ungefär. Jag ska prata lite mer om mitt gym och hur det har gått den här sommaren. Det har gått riktigt dåligt. Jag ska prata lite mer om det senare i videon, så nu hör allting om mitt gym och hur jag liksom har valt att planera upp det liksom framöver nu några månader. Så sitt kvar, lyssna, kolla på videon och så kommer ni få reda på allting. Men det som är just nu i alla fall på vägen till Alpstig. Jag ska gymma idag, så det kommer bli en gymvlogg idag. Och det är extremt varmt idag. Jag ska förmodligen bada också. Så gym, bad, kanske någon käk. Jag har ingen aning vad som händer. Men det blir en vlogg, en händelserik vlogg. Händelserik. Åh, det här är vi på smälla, va? Välkommen till Telenor röstbrevlåda. Fylla in ditt meddelande efter tonen. Ja, precis. Kan jag öppna dörren? Jag ska komma in här, men det går inte. Hej då. Alltså han skriver på Snap, ring på porten. Var inte det precis det jag gjorde? Tjoas. Jag ringde dig typ 5 gånger. Jag vet, men jag orkar inte svara. Och hissen är sönder just nu. Nej, det är du som tog sönder den när du... När då? Minns inte? Nej, det inte funkar. Jaha, men det... Alltså det... Och här glömde Alpsi sätta på micken. Så vi säger bara, ching chong, öppnar lådan till kylskåpet där. Hämtar en Nocco Päron. Där glider den ut. Och så kastar den iväg den. Och bam! Jag fångar den och jag öppnar den. Och det rinner ut en massa skum. Och jag får panik. Vad är det som händer? Jag vet inte riktigt. Jag dricker upp skummet. Alpsi öppnar en kanival. Och han stänger då lådan. Han går vidare mot mig. Vad är det han ska göra med mig? Jag vet inte riktigt. Jag ligger där och försöker dricka upp min Nocco, men det går inte så bra. Jag har allt runt ut. Alltså det är knas. Det är knasbad. Vad händer? Tjena allihopa. Nu är vi på väg till T-centralen. Vad ska vi ha på sig? Köpa batterier till kameran, för Samuel har glömt att stänga av sin mic i typ 3 år. Ja, min mikrofon. Mot T-centralen eller kanske ännu längre med den gröna linjen. Ni får alltså byta till tunnelbanans röda linje, antingen mot Mörby centrum, Romsten eller Tekniska högskolan. Att gröna mellan slussen TC avstängd. Men det löser sig imorgon, 31. För då försvinner det. Vill du få en in till T-centralen? Nu ska man typ Daniel vid rådhuset. Okej, men det som händer är att min mic till min kam har varit på i 3 dygn. Så min förra video upp, du vet när jag stäckte ägg och skit. Jag har inte stängt av min mikrofon till min mic efter det. Så batteriet till min mic är lyserött. Vi måste köpa en ny batteri. Det är mission. Det är mission, vi drar in till stan nu. Sen ska vi vidare till Nocco. Nocco BCA. All right, vi har landat i rådhuset nu. Ja, det är nice. Nu är det nice. Och Det är AC här. Det är faktiskt lite kyligt. Alltså det är så jävla varmt. Det känns som man går i en jävla djungel alltså. Helt ärligt. Det är galet. Men vi måste hitta en Coop någonting. Jag måste köpa en ny batteri till min mic. För den kommer dö snart. Då kommer inte de här ett skit här. Nu känner jag värmen kommer här. Spring. Evakuera. Du måste stänga av micken för att kunna veta det. Det syns det i en annan värld. All right, så där. Nu har jag köpt mitt batteri. Nu äntligen funkar det. Dock var det lite knasboll. Och, alltså mitt kort funkar inte. Nej, va? Plonky kiss at home. Nej, alltså, nej mitt kort var helt fuck. Det funkar inte. Så den här jäveln fick ställa upp. Tack. Och sen var det en grabb i andra kassa som hade snott lite godis. Hon bara... Han var typ 65 bars. Eller bast. Och bara 65 bars. Sen bast och bara stod där med händerna i fickorna och bara tugga godis. Han skulle betala. Ja, hon i kassan bara, jag såg det snog godis där. Ja, så han hade baxat lite godis. Men han var bara sugen. Så bara tog han upp så här. Hon bara, visa vad du har i fickan. Nej, inte här. Och så bara tog han upp. Så bara höll han i nycklar och godis här i samma näve. Dit vi ska nu, vi ska till Noccos kontor. Vi är här vid Vitamin Well. Vi ska träffa på lite coola killar och tjejer. Nu ringer vi här. Svara. De var ajt. Kolla, de här killarna har sett förut. Okej, just nu väntar vi på Louise Nobel. Hon ska... Nobel, eller vad säger man? Nobel? Nobel. Louise Nobel. Förut sa jag Louise Nobel. Hon bara, fan, jag är ingen jävla O och dubbel B. Mm-hmm. Men hon hette, nej, 2 O. Men hon hette Louise Nobel med 2 O på Instagram förut. Men ja, nu heter hon Louise Nobel. Som jag, eller Nobel. Sad face. Jag hör någon komma. Nej, det var fel. Okej, det där var inte Louise. Jag trodde det var Louise, men det var någon helt annan person. Nu kommer en ny person. Är det Louise?
Nej, sluta filma! Nej, jag filmar inte. Vi väntar på dig. Hej. Hej. Jag förstår där du gör med dig. Här har vi Nobel. Vi stod där, det kom så här tre personer. Vi bara, det kommer Louis. Och så bara, var det inte Louis? Vi bara, okej, falsk alarm. Men nu är hon här. Nu håller vi på att fixa lite följe till vår Instagram här. Ja, eller hur? Ja, ja, ja. Gör det. Louis, lova det. Vi försöker ta en bild här vid glassbilen här. Och jag och Alpsi gjorde inbrott här. Vi försökte göra det. Aj. För vi kände att vi behövde lite glassa, men vi fick inte tag i så mycket. Kolla, det är ganska tomt här inne. Men nu ska vi ta nya bilder. Vart vi fula på dem andra? Vad fan? Det står en fråga. Hur uttalar man ditt efternamn? Du heter Nobel med ett å på mig. Jo, det gör du. Nej, jo, det gör nej, du. Det är så jävla illa. Vad står det? Det är cringe. Då skriver vi åt fel håll. Samuel. Fast vänta, du måste kolla här. Nej. Och ett hjärta. Fan, nej. Fint. Wow, jag undrar om det går att se. Nu blir jag glad. Hjärta. Nocco. Tack så jättemycket. All right allihopa, nu är vi på Östermalm här. Vi tog en buss till Nybroplan va? Nybroplan va, eller? Östermalmstorg vi är på nu, Östermalmshallarna. Vad är det här på de här betyg? Den vart och dislikade min gudfar, han bara, hallå, sa vi så mycket bättre. Så vi har något nytt att kolla. Ja, det är riktigt hemköp. Jag vet alltså, vad det är. Det är ett hemköp. Inte ett hemköp. Ni som vet, ni vet ju att det var ett par soffor där, men de är borta liksom för länge sedan så... Han kör ändå, han bara, men måste det som är planen nu är att vi tänkte åka lite så trampbåt vid strandvägarna som vi har gjort i typ någon vlogg innan tror jag, för det var typ någon månad sedan. Men innan vi drar dit ska vi dra in på en butik som heter, vadå? Nathalie Schutterman, för så måste testa en tröja så vi kan köpa den online, för vi är så sorry. De säljer typ så här off-white och grejer där, så det är sjukt nice. Jag ville ha någon så här off-white hoodie i över ett år nu, men jag har inte, det har inte blivit av än. Så de säljer det där, jag ska kolla om de har något nice. Jag vet inte om jag kopar något idag. Vi får se vad de har för grejer. Jag ska i alla fall testa stora grejer, för de är fett stora i storlekarna off-white. De är galet stora. Ja, och det är så svårt att veta vad som sitter baggy och inte och sånt. Exakt. Så det är det vi ska kolla. Och sen, just nu går vi förbi. Det var ju förut var det PBO-donken. Kolla nu. Nu har det blivit pong. Då ska öppna en fucking pong här. Det är helt galet. En pong. Kolla här. Pong, tidigt från min skola. Jag kommer käka så jävla mycket. Det var om donkerna förut som vi kallar för PBO-donken. Där käkade vi alltid cheeseburger innan vi drog och gymma på Sats Stureplan här. Men den här donken stängde igen för det var ingen där. Det var alltid helt tomt där. Så nu ska vi öppna Pong där istället. Alltså, fatta vad nice. Nu blir det riktig PBO. Nej, det är för bra PBO. Det är nästan inte PBO. Det är after workout meal typ. Även om jag ska säga. Här har vi butiken. Jag går in med mina kallebyxor. Allt bra eller? All right, det var inte så jävla bra utbud här. De har 60% på typ allt eller? Det mesta, det där är inte på rea, men det är... Nej. Alltså det brukade vara as mycket så här hoodies och t-shirt och grejer, så här camo off-white här. Men det är ingenting inne nu. Det är typ bara de här. Det är nice grejer, men det är ingen... Alltså de här, det här passar inte mig liksom. Vad är det här? Typ small, typ extra small eller? Så, nej, det fanns inte så mycket grejer, tyvärr. Sad face. Få dit någon dag igen och kolla. Alltså det här kan vara den fetaste matchen jag har sett. Vad nice! What the fuck? Vad ska vi nu? Vi ska göra korv med gurk mayo. Fått första korven. Andra på väg. Okay. Det är goda grejer. Okej, Alpsig. Du säger att det här ska vara bra grejer. Ja, bra grejer. Vad är det? Jag tog kokta korvar med senap, ketchup och gurk mayo. Du tog... Ja, grillade. Grillade, okej. Okay. Kör vi. Oh ja. Det är bra grejer. Det här. På kaggen, liksom. Ja, det här är riktigt bra grej. Tjena, sommarpojken. Det är barefoot lifestyle. Jag har inte så mycket skor som där. Ni ser ju på fötterna, de brukar vara i solen ofta. Lite såhär ernstfötter där va? Ja, pilla i sanden. Om du har riktiga ernstfötter, då ska de vara så här hårda där under. Ja, så här stenhårda. Stenhårda, du ska gå barfota hela sommaren för två sådana, har du det? Nej, tyvärr inte. Hej grabbar! Hej, lang hit bollen! Alpen har den. Oh. Vill du langa tillbaka eller? Ska jag langa tillbaka sen? Ja. Gå ner där då. Hey. Ja, men nu åker vi ut. Den hajar här. Den hajar andra kvin. Jag kan säga fler ord, men jag säger bara Subaya, låt det regna. Så då har vi ett. Hej, hej, hej. Nej, tack. Hej, hej. Dra vi. Hej, allihopa. Okej, jag har lite mer. Får jag vänta på hela dagen? Det var skönt va? Ett dopp, ja, unga. Säg bra. Ah, fy fan, jag tror att det var en jävla djur med dessa sjöger. Kom, vi sänk inte båten nu. Sänk inte båten. Ser man typ rypad ut. Jadar. Ett bad om dagen är bra för magen. Kaggen. Det känns skönt, förutom att det var lite konstiga alger överallt här. Som man fick på fossingen. Jag tror det var en haj, men det var inte allt. Jag har en jävligt bra arm för sånt här. Kasta en bolt runt där borta. Vi tar bort det. Cut. Det testar vi. Okej, testar vi igen. Okej.
Nej! Ja men, Jocke! Ah! Kom och in i den här jävla stolpen! Nej, det är lugnt! Nej, det är inte där! Backa! Nej! Åh, tjena! Hej allihopa! Jag vet inte vart den här bollen kom ifrån, vi hade den på båten. Fånga, fånga! Åh oh, nej! Vi har den, en gång till. Catch! Sampe V2. In och lägg en subscribe, how to get subscribers. Samme... Oj jävlar, det är svanar där! What the fuck? Tänk om de skulle attackera oss. All right, då har vi åkt lite båt. Nu är det planen typ så här. Vi ska hem till Alpsi. Vi ska krubba något innan va? Ska vi gymma? Just det, när stänger gymmet? När stänger gymmet? 22. Klockan är 8. Nej men nu ska vi hem till dig. Vi kanske äter någonting på innan. Kan bli en max. Kanske kan bli en max. Så all right, nu ska vi då gymma och vi käkar lite på vägen till gymmet. De stänger om en timme och typ 5 minuter kanske. Sats sjöstånd, let's go. Outfiten, gymoutfiten är på. Alpsigs, kolla din. Här min blompåse. Här är gympåse, åh gulligt. Nej, jag slänger bara i något sjukt fort för man tränar inte det man har på sig numera. Alltså det är ju... Ja, exakt. Och jag pallar inte ryggsäck på sig, det är jävla jobbigt. Jag tog en liten blompåse från Chelsea Flower Show. Jag ska bara köra ryggen på gymmet. Senast jag körde rygg. Kanske 2 månader sen. Jag vet inte. 2 månader sen. Det syns det på gymmet i alla fall. Nu jävlar måste vi lappa dit. För de stänger som sagt om en timme. Så det kommer bli ett intensivt pass. Det betyder bra pump och King Kong grejer. All right, vi är på gymmet då. Och lite uppvärmning. Alltid 10 minuter trappa innan man börjar passet. Men de har ingen trappmaskin här. Så då får man bygga sin egen trappmaskin på löpandet. Och det du gör, nu ska jag visa er löpa. Den här då. Där är liksom hur hög den här är så. Du höjer den till högsta, vilket är 15. Och då blir den automatiskt brant. Och sen så kör du typ såhär, brukar börja med typ såhär, typ 3,5, då går du typ såhär. Och sen höjer du typ såhär, ja. Du höjer bara mer och mer. Och sen ska vi bränna 100 kalorier där. Det ska vara 100 där, sen kan vi avsluta. Sen börjar riktiga passet. De stänger om 55 minuter, så måste jag skynda mig. Ner med kammen, hörs vi när det är dags att kötta rygg på riktigt. All right, nu har jag klart min uppövning, 10 minuter. Nu är det dags att köra lite lätpullan. Som sagt, det var över, jag tror det var 2 månader sedan ganska precis jag körde rygg. Det ska bli intressant, så lätpullan för så mycket tal. Nu jävlar kör vi. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that Illy and Fizzle on the track. Friday flips number 6. Oasis, Wonderwall. Set outside tie. Talk my shit about the same. The on the street, yeah. The fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. Such a long way. Built a flame from a flicker, stood back, claimed youngins, left a frame. Looking for no, no, no heaven or gold, cause I got you. I got you, don't wanna show. Oh, oh, show us off, but you're my all. All that I need, trying to sugarcoat, but I'm flying so high. I don't even know if I'm coming down. You rock my boat. So tight, the world just disappears in front of my eyes. I'm telling you why, this ain't no madness. The smoke in the mirrors are memories, now the sun's gone down. Like a river rushing way up above. This ain't, yeah this ain't no sugar-coated love. Tjena loppa, nu har vi gymmat lite. Jag har gymmat, jag har kört 3 olika övningar. Nu kör jag utan tisha för gymmet stänger om typ 10 minuter. Det är inte så mycket folk här. Så varför inte ta tishan, är du Daniel? Precis, jag kanske gör det i omklädningsrummet sen. Jag gör det här. Get folk lackar när man kör utan tisha, jag fattar ju. Så jag står här liksom. Tjena. Det är ett gym, det är mer att man ska träna, eller hur? Jag håller med. Nej men det är lite olämpligt kanske om man kör utan tisha. Men om inte så mycket folk tycker jag man kan få göra det. Om man typ ska filma eller ta någon bild. Jag tycker det är helt okej. Man bara gör en kort stund, typ någon minut bara. Men att gymma ett helt pass utan tisha, det kan jag hålla med om att inte så jättenice kanske. Jag ska nog köra en sista övning. Det blir inte mage, för jag körde mage igår. Jag körde bröst igår faktiskt. Så det är mitt andra pass. Tillbaka på banan liksom. Jag ska snacka med om det sen, efter gymmet. Alpsig kör bicep curls där. Daniel är klar, han känner han typ ont armen. Ryggen. Bam där och sen ryggen. Jag kör en sista övning, så signar vi ut. Stänger om 3 min. De stänger om 3 min, Samuel. 3 min. Ha? De stänger om 3 min. Jag skiter i det. Jag skiter i det.
Fan, det ska bli big boy. Vi ska bygga. Ja, exakt. Den här maxen, när vi käkat där. Alla gånger i princip, men ja, 15k, 10k, alla k. Nej. När vi har gjort massa videos. Jag tror bara en där filmar. Annars, ja, det är väldigt sällan jag gör annars. Men nu ska vi vara här och... Oh, ej, de har gjort om. Jag minns förut såg man här och beställde. Man stod där, man tog bort väggarna. Ja, det är nice. Varje gång jag jobbar, alltså varje liksom rast. Jag kommer ner hit, köper, tar med mig dit upp. Åh, vänta, lite halloumi. Alright, nu är vi hemma igen hos Alpsig. Tjena, och vi drog till Max som ni såg. Jag tog två crispy chicken burgare. Med bacon, va? Ja, crispy chicken. Ni sett dem är goda. De är helt nice, men, ja. Du tog, du gjorde en dulle. Jag gjorde julle. Har du testat här förut? Ja, ja. Du gillar det? Ja. Det är jävligt gott faktiskt. Doppat. Jag överdriver, alltså jag dränker inte den, alltså jag doppar ju med måtta. Nej, han gör med måtta som man ska göra. Det finns ju folk som är sjuka virus. Det är faktiskt jävligt gott, doppa en burgare med smältost från Max, jävligt gott. Nu ska jag testa den här burgaren. Jag ska göra en liten recension på den, vad, hur den smakar. Det är då kyckling, bacon, tomat och lite såhär dressing och lite skog. Om du tänker såhär, den är fräsch. Ja. Den är hyfsat fräsch. Ja, men det var god faktiskt. Jag gillar kycklingburgare. Det är jävligt nice. Så den här får du likea med. Ja, nu ska jag bara käka. Syns vi sen. King Kong! King Kong! Då ska jag rulla hem och jävla vad det är folk som skriker. What the fuck? Hey. Ey, kolla vem är det då? Tjena! Hej, det fastlar. Man ser det inte, men tjena! Tjena! Ha det bra, tack för idag. Nu ska jag i alla fall dra hem, så jag ska snacka lite vidare om det där med gymmet och allting. Vad jag menade i början av videon och lite i mitten av videon. Min träning, jag ska lägga upp det och så vidare. Så jag kommer snacka om det när jag kommer hem. Så vi kör om en sekund, så... Och där mina vänner, nu är jag egentligen hemma och jag har varit hemma i typ 5 timmar snart tror jag. Det är helt galet. Klockan är 03:37, jag redigerar den här videon som ni kollar på just nu i... Alltså, 3,5 timmar typ. Jag vet inte, jag har suttit, men jag har gjort annat också så... Eller fast ändå typ, jag redigerar typ 90%. Ja, jag vet inte varför den videon tog lång tid att redigera, men den tog riktigt lång tid. Jag vet inte var det var. Jag ska snacka lite om gymmet såg jag nu i slutet av videon där och jag höll på att glömma bort det. Grejen är så här, det är den 31 juli nu idag eftersom klockan 03:37. Men jag spelade den videon som var den 30, men skitsamma, jag bryr sig. Det jag tänkte säga är att jag har gymmat 4 gånger, ja 5 gånger tror jag det blir mer idag. Under hela sommaren, sen typ så här DreamHack tror jag eller något sånt där. Grejen är så här, efter DH, runt typ efter DreamHack, ja men efter skolavslutningen. Jag vet inte, ni som har följt min kanal ett tag, ni vet ju att jag alltid är sjuk, jag har fett dåligt immunförsvar. Och nu under sommaren, då gick det verkligen ut ordentligt. Jag har varit lite så småsjuk. Först var jag sjuk ett tag efter DH och sådär, så klart man blir alltid sjuk efter DreamHack. Jag i alla fall alltid. Sen så var jag sjuk i typ 2,5 veckor tror jag, närmare 3 veckor. Sen så jag var i Skåne så här och jag var egentligen sjuk då första veckan. Så jag har varit lite bättre, men jag blev aldrig riktigt frisk. Jag var alltid lite smått sjuk hela tiden, hostade, var snorig och sådär. Plus jag hade allergi samtidigt, jag kan snacka känna. Så jag har varit lite sjuk och haft allergi hela sommaren och jag har liksom aldrig känt mig så här helt frisk för att gymma. Så då har det aldrig blivit någonting och jag tänkte så här, ja men vi vilar typ 2-3 dagar till, sen blir det bra. Så vi vilar 2-3 dagar till och så är det fortfarande likadant. Och det är inte så att jag är sjuk att jag behöver penicillin. Jag har försökt vila, men det har typ inte gått, jag har inte blivit frisk. Och det är typ nu senaste där 4 dagarna, 3-4 dagarna jag har känt att fan, nu är jag nästan helt frisk. Jag är inte helt frisk än, men jag känner det. Jag är hyfsat frisk, eller jo men jag är typ det. Nu kanske det är typ bara allergi. Men jag har varit sjuk nästan hela sommaren. Lite så här, inte helt sjuk, men så här lite halvt liksom. Vissa dagar känner jag bättre och vissa mycket sämre. Och vissa dagar så där. Och man ska inte gymma när man känner sig så där. Det ska man verkligen inte göra. Och jag har inte kunnat göra någonting åt det egentligen. Jag försöker ta vitaminer, försöker liksom, ja men så här, vara ute och så också. Jag har ändå vilat, så jag har gjort allt som går egentligen. Drucker mycket vatten och allting. Jag vet inte fan alltså egentligen vad det är. Många sa att jag ska gå och kolla upp mig hos en doktor och kolla om jag har något fel på mitt immunförsvar, om det är för lågt eller vad det är, om det är så här vart det ligger på vid medelvärde, eller medelvärde, vart det ligger på liksom, alltså så här, hur dåligt mitt immunförsvar är, eller ja, hur bra man säger, fast det är dåligt så, om man säger dåligt. Jag vet inte vad jag babblar om just nu, klockan är 3:30 på natten, 3:45 till och med, tjena. Jag kollade upp mitt immunförsvar förut en gång och då sa de att det var under normalvärdet, men de sa att det var normalt att ha under normalvärdet. Låt inte det jävligt konstigt, jag tycker det låter jävligt konstigt, så jag fick ingenting för det speciellt, men jag tror det blev mycket sämre sen dess och det har gått typ 2-3 år tror jag. Så jag testade det. Så jag ska nog kika upp det igen. Min morsa sa att jag skulle göra det, så jag ska nog göra det i höst. Och det ska bli väldigt intressant. Jag kommer säga till er i en video hur det blir. Eller vad testet visade, om ni vill veta. Skriv i kommentaren om ni vet det i så fall. Men det är typ det som hänt egentligen. Men mina vänner, nu känner jag att nu är jag frisk. Nu är det dags att köta gym. Jag vill ha tillbaka den här perioden när jag köttade 5-6 dagar i veckan. Åt bra.
och mådde bra under min dietperiod. Wow, det var den bästa månaden i mitt liv. Alltså jag mådde så bra och jag gymmade hela tiden och det var så jävla nice. Jag vill inte kanske ha exakt en sån. Jag vill inte liksom deffa nu liksom. Jag vill äta clean mat, jag vill äta lean mat. Jag vill dra till gymmet och göra min grej. Jag vill göra gymbloggar. Det har inte varit en enda gymblogg på hela sommaren. Folk frågar vart de är och jag säger jag kan inte vara till gymmet, jag är sjuk liksom. Det är det som är grejen. Men det var typ det jag ville säga och jag ska försöka hålla mig frisk och göra min grej på gymmet och göra en bra progress, för jag har gått ner som fan nu. Jag vet inte hur många kilo jag har gått ner, jag vågar inte ställa mig på vågen. Men, eller gjorde jag, jag vet inte. Jag har tappat muskelmassa och sen har jag lagt på mig kroppsfett samtidigt. Så jag ligger typ kanske 4-5 kilo under det jag var innan. Jag tror jag var 93 kilo innan, nu är det typ så här runt 88-89 kilo. Så jag har gått ner typ 4-5 kilo. Men det diffar ju på när man väger sig morgon och kväll och har man käkat och inte, bla bla bla. Men skitsamma, nu ska jag sitta och babbla och jag ska redigera klart den här videon och gå och lägga mig. Klockan är fett mycket, sömn är fett viktigt. Man ska inte hålla på och vända på dygnet, då blir man sjuk också. Så det här är inte bra alls det jag håller på med nu. Men nu blir det bara så, för jag vill få upp vloggen till 10.00. Jag försöker lägga upp video så ofta jag kan. Det där med att jag skulle vara en video varannan dag, det är svårt att hålla, men jag försöker så gott. Kan jag lägga upp en video varannan dag, då försöker jag göra det. Men det är bara liksom, jag filmar så ofta jag kan. Och jag vill filma bra grejer. Jag vill liksom inte filma, jag vet en dag jag bara kommer vara hemma och inte göra ett skit, då vloggar jag inte då. Men om man vet att jag ska göra någonting dagen efter, då tänker jag, men då vloggar jag då istället. Och då kanske det blir ett gap där, att det blir 2-3 dagar emellan då en video, och därför kanske det inte blir en video varannan dag. Förstår du vad jag menar, King Kong? Hur som helst mina vänner, glöm inte att lämna like för mig om du diggar den. Glöm inte att lämna en subscribe om du är ny på kanalen. Och följ gärna min Instagram, Sampe vet vad vi pushar mot 100k följare. Jag vet, det kommer fan inte gå. Jo, det kanske går. När slutar sommaren? Vi skulle säga slutar sommaren. När slutar sommaren egentligen? Jag vet inte. In och följ mig på Instagram i alla fall. Sampe 1, 2, lämna lite likes och ge King Kong. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace out.